Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om ekonomins historia. Det här är del 4, födelsen av marxism och kommunism samt börskraschen som skedde 1929. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare. I den här föreläsningen så kommer jag att fokusera på början av 1900-talet och den ekonomiska utvecklingen just då. Med fokus som sagt på kommunism och börskraschen. För ja, i början av 1900-talet så kan vi fortfarande se att industrialiseringen och urbaniseringen är i full gång. Det vill säga att med allt fler människor flyttar in till städerna, allt fler fabriker ploppar upp, vi använder elektricitet och olja i allt större utsträckning. Så världen på så sätt förändrades. Det här ledde dock också till saker som trängsel, dålig hygien med mera. Därför att man får in så många människor i städerna att man kan pressa ner lönerna, vilket leder till att människor blir tvungna att bo väldigt trångt för att ha råd att leva överhuvudtaget. Och det är det här också som bidrar till den dåliga hygienen och spridandet av olika sjukdomar. Så den industriella revolutionen förde med sig ett överskott på producerade föremål. Men samtidigt så ledde det också till att fabriksägarna kunde roffa åt sig en väldigt stor del av de pengarna som skapades på grund av det här. I och med att det var så många människor som behövde jobb, vilket gjorde så att de kunde pressa ner lönerna. För det var alltid människor som var villiga att ställa upp. Dessutom så började man anlita barn och kvinnor i allt större utsträckning därför att de krävde ännu lägre lön och fick därför ännu lägre lön än männen. Det här bidrog till skapandet av kommunismen. Vi vet faktiskt inte vem som skapade kommunismen. Men de här giriga fabriksägarna som fick allt större del av de ekonomiska tillgångarna bidrog till skapandet av kommunismen. Därför att många människor ansåg att det här var orättvist. Det skulle också få människor att kräva mer demokrati, att göra olika typer av uppror, demonstrationer, strejker och till och med revolutioner. Därför att man var trött på hur systemet fungerade. I och med att klasskillnaderna ökade så var det många också som började ifrågasätta den här ekonomiska liberalismen som vi har diskuterat tidigare. Varför skulle vissa människor tjäna så mycket och andra så lite? Och ni ska veta att marxismen och kommunismen hänger ihop. Grundtanken inom marxismen är att alla ska dela på allting i samhället gemensamt. Och att det här på så sätt ska leda till ett bättre samarbete och till en bättre värld helt enkelt. Men marxisterna specificerade aldrig hur det här samarbetet skulle funka. Och det är där socialismen och kommunismen kommer in i bilden. Både socialister och kommunister ansåg att staten borde vara den som fördelar de ekonomiska resurserna, arbetet, kanske till och med ska styra saker som löner och priser och så vidare. För att på så sätt styra ekonomin och samhället i rätt riktning. Skillnaden är att socialisterna vill göra det här demokratiskt medan kommunisterna vill göra det här med revolution och våld. De kändaste förespråkarna för såväl marxismen som kommunismen, det blev Karl Marx och Friedrich Engels som levde på 1800-talet. Och de blev kända därför att de skrev bland annat det så kallade kommunistiska manifestet. Som fick först väldigt stor spridning i Europa men sen också till resten av världen. I boken Kapitalet så förklarar Karl Marx farorna med kapitalismen och den här liberala synen på ekonomi. Han ansåg att om vi inte stoppar det här och börjar kontrollera det här, då kommer det leda till ännu större klassskillnader, vilket förmodligen i slutändan kommer resultera i en revolution därför att människor kommer tröttna på att bli orättvist behandlade. Men, som sagt,
Socialisterna och kommunisterna ansåg att man borde göra det här på lite olika sätt. Kommunisterna ville göra det med klasskamp och väpnad revolution. Socialisterna ville göra det med olika typer av politiska reformer. Men grunden i kommunismen påminner väldigt mycket om grunden i nazismen och fascismen. Därför att det är inte bara det här med att staten ska styra och kontrollera allt. Utan det är även det här med nationalism, propaganda och våld. I Ryssland så blev det efter eller under slutet av första världskriget revolution. Man brukar prata om den så kallade februarirevolutionen och oktoberrevolutionen. Då bolsjevikerna under bland annat Vladimir Lenin lade beslag på makten i landet. Men det var inte bara i Ryssland det här skedde, utan även i Tyskland försökte kommunisterna ta över makten. Likaså i Kina, och där skulle man lyckas sen under Mao Zedong. Den som var ledare för bolsjevikerna i Ryssland var Vladimir Lenin. Och han lyckades som sagt ta makten i landet. Men blev det då bättre? Ja, den här är en ganska svår fråga att besvara. Därför att exempelvis tusentals inom den ryska adeln och överklassen mördades. Och ja, Lenin började sedan fördela marken och resurserna mer rättvist. Men när man gjorde den här fördelningen så ledde det till andra typer av problem. Det ledde till ganska omfattande korruption. Det ledde till ganska omfattande protester och så vidare. Så man använde oftast våld för att tysta människor som började ifrågasätta det här nya samhället som man försökte skapa. Men ja, det finns bra saker som infördes av kommunisterna såklart. Semester och reglerad arbetstid, lika lön för män och kvinnor, gratis hälsa och sjukvård, bättre tillgång till utbildning, stora bostadsprojekt, sådana saker. Saker som vi kanske idag förknippar med socialdemokrati och de reformer som skedde i Sverige under 1900-talet. Men det ledde också till början på de så kallade gulaglägren, alltså koncentrationsläger framförallt för politiska motståndare. Läger som skulle användas inte bara av Vladimir Lenin utan framförallt Josef Stalin. Och även Stalin skulle faktiskt mörda mer personer än Hitler. Det ledde också till starten av en ny stark hemlig polis som började jaga de här människorna som tyckte och tänkte annorlunda. Och på så sätt så var rädsla en väldigt central och stor del av det kommunistiska samhället. Det ledde också till ett massivt användande av propaganda. Det för att både Lenin, Stalin, Hitler, Mao Zedong ansåg och insåg att propaganda är ju nyckeln för att behålla makten. Så länge man kontrollerar vad människor får för information så kommer det leda till att de blir mer, alltså vad ska man säga, positivt inställda till dig och ditt styre. Men trots den ryska revolutionen så fanns det ändå i Europa en väldigt stark framtidstro under framförallt 20-talet. Vi har jazz, vi har dans, vi har sång som kom då framförallt från den afroamerikanska kulturen. Men ja, man var ändå, vad ska man säga, negativt inställd till de problem som kom framförallt med alkohol. Och det här var problem inte bara i länder som USA, där man faktiskt införde ett spritförbud mellan 1920 till 1933, utan även i länder som Sverige. Vi försökte här förbjuda alkohol, men man förlorade den omröstningen i riksdagen. Men det var väldigt nära att även vi införde ett spritförbud precis som i USA. Det här ledde dock till att de som sysslade med alkoholförsäljning kunde tjäna jättestora summor pengar. Så maffian i USA växte jättesnabbt under det här så kallade spritförbudet. Den absolut mäktigaste av dem alla var Al Capone. Han skulle slutligen åka fast, men på grund av olika skattebrott och så vidare, att han hade fifflat med bokföringen. Men under 20-talet så kan vi se att USA är världens ekonomiska supermakt. I och med att man hade i princip nästan stått utanför första världskriget, man kom ju in först i slutet av det,
så hade man på så sätt ett väldigt stort ekonomiskt övertag jämfört med länderna som hade hållit på sedan första världskriget startade. Alltså Tyskland, Frankrike, Storbritannien, Österrike, Ungern. Och USA hade börjat låna ut pengar till de här länderna så att de kunde fortsätta den här konflikten. Så de som kom ut starkast efter första världskriget var USA. Dessutom så gick, vad ska man säga, industrin där i full gång. Därför att när Europa behövde byggas upp igen, ja men då kunde de sälja saker för att det här skulle kunna ske. Man började prata om the American dream, allt större städer, fabriker, att människor fick mer pengar, kunde köpa saker som telefonen, radio, bil med mera. Och som jag nämnde tidigare så var USA väldigt ledande i den här utvecklingen på grund av människor som exempelvis då Henry Ford. Så i takt med att välståndet ökar så börjar också aktierna att gå allt bättre. Allt fler amerikaner blir därför förmögna, speciellt de människor som investerar i aktier. Och det är därför som man brukar prata om 20-talet som det glada 20-talet. Första världskriget var slut. Det såg ut som att ekonomiskt gick allt bättre. Inte bara i USA utan även i Europa. Vi har superkändisar som Charlie Chaplin. Man börjar nu gå till biografer. Vi ser de första liksom stora filmstjärnorna. Men ja, det fanns också länder som hade problem, exempelvis Tyskland. De var ju tvungna att betala det gigantiska krigsskadeståndet från första världskriget. Så 1923, då har de det man kallar för hyperinflation. Då ökade priserna liksom hundrafalt. Även i Italien så hade man ekonomiska problem, men inte samma problem som i Tyskland. Men både, alltså vad ska man säga, i Tyskland och Italien så kan vi se att det är de här ekonomiska problemen som leder till att fascismen går så bra, att nazismen går så bra och att människor som Hitler får väldigt många människor som håller med och gillar liksom det han säger. Så ekonomi på så sätt är väldigt viktigt om man vill förstå varför historien har gått som den har gjort. Och Frankrike gjorde bara situationen värre. De ockuperade bland annat det så kallade Ruhrområdet, vilket ledde till att den tyska industrin blev ännu mer, vad ska man säga, försvagad. Så den här hyperinflationen 1923, alltså det resulterade i att människor byggde liksom med sedelbuntar istället för med klossar därför att det var billigare. Och det var det här framförallt som ledde till att det tyska nationalsocialistiska arbetarpartiet, alltså nazistpartiet, kunde ta makten i Tyskland. Hade de inte haft så här stora ekonomiska svårigheter så hade det här kanske aldrig kunnat skett. Och i USA så ser man den här starka ekonomiska utvecklingen som så positiv att alla vill vara med och hjälpa till. Så i USA så sänkte amerikanska regeringen skatterna för de rikaste från 75% till 25%. Vilket ledde till att de fick ännu mer pengar över, vilket ledde till att de kunde investera ännu mer i aktier. Så när de tror att de hjälper till, det de gör är att skapa en bubbla. Och ni ser här vad den amerikanska presidenten Calvin Coolidge sa den 4 december 1929. Ingen amerikansk kongress som någonsin har församlats har när man överblickar landet sett ett mer glädjande framtidsperspektiv än det vi just nu skådar. Ett år senare så skulle börskraschen inträffa. Och man har olika teorier om varför. Men grundidén eller grundtanken är att i och med att aktier kunde stiga flera 100% så ledde det här till att allt fler människor och företag ville investera pengar i aktier. Därför att man trodde att det här skulle fortsätta i oändlighet. Det här ledde till att människor drog på sig jättestora lån för att kunna köpa aktier. Därför att man ändå kunde gå plus. Räntan var ju så låg jämfört med vinsterna som aktierna gav.
Så att människors girighet på så sätt spelade roll är nog alla mer eller mindre överens om. Men det finns olika teorier om varför ändå den här börskraschen blev så stark som den blev. Enligt en historiker som heter McKay så beror det här kanske på det så kallade ekonomiska trycket. Att människor till slut insåg att deras aktier var för högt värderade och därför började sälja. Att det var liksom rationellt och logiskt tänk som fick dem till slut att inse att det inte skulle fortsätta i oändlighet och att det här då skapade en panik som sen inte gick att stoppa. Men vi har också historiker som Hobsbawm som menar att ekonomin går att se i så kallade vågor. Och att till slut så kommer det komma en ekonomisk negativ våg mellan vart sjunde eller vart elfte år som inte på något sätt går liksom att stoppa. En annan teori är att bankerna själv insåg att de kunde gynnas ekonomiskt om de startade den här krisen. Det är för att alla människor mer eller mindre hade ju lånat jättestora summor pengar för att köpa aktier. Och när det då blir en panik och alla börjar sälja, då kommer det resultera i att företag och så vidare går i konkurs. Och har man då pengar över, då kan man köpa upp andra banker eller företag för nästan ingenting. Men ja, många historiker anser också att den amerikanska regeringen bär en stor del i den här börskraschen. I och med att det var de som sänkte skatterna för de rikaste. Det var de som gick ut i media och sa att allting var bra, att det inte var någonting att oroa sig för. Men oavsett vilken teori vi tycker är starkast eller vilka vi anser har rätt i det här så blev det en börskrasch 1929. Många företag gick i konkurs, många banker gick i konkurs, arbetslösheten blev jättestor. Först så skedde det här som sagt då i USA, men sen spred det sig till resten av världen, framförallt i Europa. Det är för att många europeiska banker och företag hade investerat pengar i amerikanska företag och banker. Så på så sätt så blev det här en global krasch. Så det var inte bara USA som drabbades, även om det var det första landet som drabbades. Och de som drabbades särskilt hårt var just Tyskland. Dels därför att de hade det här gigantiska krigsskadeståndet tidigare, dels därför att fransmännen hade ockuperat Ruhrområdet. Så när väl den ekonomiska kraschen kommer 1929 till dem, då blir den ännu större där. Med arbetslöshet på mellan 30-40%. Varför tror ni att så många människor röstade på nazisterna och Hitler? De var arbetslösa. Hitler lovade en väg ut ur problemen. Och i USA så försökte man på olika sätt att stoppa eller förhindra den här kraschen eller depressionen. Man försökte trycka upp nya sedlar för att rädda ekonomin, men det lyckades inte. Därför att det enda som händer då är att priserna anpassar sig efter tillgången på pengar. Så även om jag trycker upp hur mycket pengar som helst så spelar inte det någon roll, därför att priserna kommer öka lika mycket. De försökte också höja skatter och tullar, men det här gjorde bara saken värre. Det är för att USA var väldigt beroende av att människor handlade med dem för att det skulle gå bra ekonomiskt. Så att länder håller på att höja skatter och tullar eller trycka upp mer pengar, det är inte på något sätt någon räddning för stora ekonomiska problem, snarare tvärtom. Men arbetslösheten var jätteproblematisk. Som jag nämnde i Tyskland mellan 30-40%, i USA uppåt 30%, i Sverige 25%. Och när det blir ekonomiska problem, då blir oftast människor väldigt rädda. Så det är väldigt problematiskt när länder får stora ekonomiska problem. Därför att det leder till att människor röstar mer kanske konservativt, nationalistiskt och så vidare i hopp om att det eventuellt ska förändra situationen. Och ja, i Tysklands fall så blev det jätteproblematiskt därför att där tog Hitler och nazisterna över. Men i och med att man inte såg någon ljusning på situationen så var det svårt. I och med att folk fick mindre pengar och blev arbetslösa så kunde de inte längre köpa lika mycket varor. Det här ledde till att produktionen föll ännu mer, vilket resulterade i ännu högre arbetslöshet. Så på så sätt så var man inne i en väldigt negativ ekonomisk spiral. Inte bara i USA utan även i Europa. Och i och med att USA var jättenära en katastrof så hoppades man på något sätt att den president man hade då, vilket var Franklin D. Roosevelt, skulle kunna lösa den här situationen.
För jag menar, år 1932 var hela 33% av USAs befolkning arbetslös. Och han lyckades vända situationen. Alltså det tog många, många år, men han lyckades vända på det. Hans plan var att anställa folk till stora statliga projekt. Han kallade det för The New Deal. Han lånade jättemycket pengar, men han lyckades på så sätt få igång sysselsättningen och även handeln. Genom att bygga saker som vägar. Och det här blev då, vad ska man säga, ett uppvaknande även för Europa. Man insåg att om staten lånar på sig mycket pengar så kanske går att vända en negativ ekonomisk spiral. Det här skulle sen bli det man kallar för keynesianismen, men vi kommer prata mer om det sen. Men ja, man byggde jättemycket nytt. 100 000 nya byggnader i USA, över 1 miljon kilometer väg, 77 000 nya broar, 285 nya flygplatser. Så även när det går ekonomiskt dåligt så går det att förändra det. Men det hänger då på att man vågar ta risker. När man istället skär ner på saker under en kris, risken är då att det bara blir ännu värre. Det är för att det kommer ju bara leda till ännu större arbetslöshet, ännu större rädsla och otrygghet. Vilket kanske leder till att människor inte vågar investera eller våga handla och konsumera. Så jag hoppas nu under den här föreläsningens gång att ni har lärt er lite mer om marxism och kommunism, varför det uppstod och varför det blev så starkt, men också som sagt börskraschen och vilka följder den fick. De böcker jag använde för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat The History of World Societies av John P. McKay, World History in Perspective av Clyde Ponting, Perspektiv på historien av Lars Hans och Göran Nyström, SO Historia ämnesbok av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Durai, Alla tiders historia, Maxi, Hans Hallgren, Börje Bäström och Arne Löfgren. Jag har också tittat lite grann på YouTube, exempelvis Karl Marx, The Socialist Revolutionary. Men också som sagt, The Historic Definitions of Socialism and Capitalism. Men här är som sagt någonting ni undrar över, så lämna jättegärna en kommentar eller skicka ett mail till mig, så lovar jag att jag ska kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge, hörni. Hej!